Vi, Erika heter jag, Anna, min kollega är här. Vi jobbar alltså på Mötesplats Social Innovation, MSI. Finns vid Malmö universitet och som också tillsammans med Malmö stad är våra huvudfinansiärer. Och vi jobbar i första hand med att påverka struktur och system att få plats med social innovation och den här utvecklingen. Och det gör vi genom att jobba nära akademin för att skapa ny kunskap kring det här området. Vi jobbar över alla sektorer för social innovation som begrepp behöver att man jobbar över alla sektorer. Och sen så jobbar vi mot politiken på olika nivåer för att påverka dem att främja social innovation. Så det är i stora drag vad vi sysslar med. Så, vad har de här bilderna gemensamt? De är alla uttryck och exempel på social innovation, men från helt olika tidsperioder. Och de adresserar behov som finns i samhället. På vänster sida har vi det som man kallar barndaghem. Vi har ett folkbibliotek. Och vi har i mitten det som idag är mödravårdscentral och BVC. Och de mer nutida exemplen, stadsodling på ett tak någonstans i en storstad. Det är Wikipedia och organisationen Missing People. Och de är alla olika sätt att adressera samhällsutmaningar i samhället där systemet ännu inte har kunnat erbjuda en lösning. Och det de också har gemensamt är att de är gräsrotsinitiativ. Och den här bilden, kanske 100 år sedan i Sverige, illustrerar en volontär brandkår som kunde rycka ut vid behov. För att på den tiden, många hus var byggda av trä. Man eldade ju med kanske med kakelugnar, alltså eld inne i bostäderna som värmesystem. Och då fanns det inget 112 att ringa. Och de här organiserade sig och blev väldigt framgångsrika. Och likadant med det här barndaghemmet. Mödrarna skulle ut och yrkesarbeta. Och vem skulle då ta hand om barnen? Gräsrötter organiserade sig och blev väldigt framgångsrika. Så alla de här exemplen, de flesta av dem finns ju inne i vårt välfärdssystem idag. Vi går ju inte in på ett bibliotek och tänker, wow, en social innovation. Men på sin tid utmanade systemet och var väldigt revolutionerande och annorlunda. Och precis som vi hörde, väldigt mycket kanske både motstånd med och motgång. Och med detta sagt, social innovation är ju ingenting nytt. Det har alltid funnits, men det har haft olika karaktär beroende på tidsandan, tidsepoken, vilka samhällsutmaningar det har funnits och hur man har gått in och försökt lösa detta på olika sätt. Det är ju lite kul det här, den historiska kontexten kan man ju tycka, varför ska vi veta det? Jo, därför att jag läste en väldigt rolig artikel för någon vecka sedan om några techpersoner i Silicon Valley som hade kommit på att om man poolade pengar tillsammans så kunde man lösa samhällsutmaningar i kvarteret eller byn eller staden man bodde. Och då var det någon som hade kommenterat under det, great, some tech dudes just discovered taxes. Och jag tänker, ja, note to self, kom ihåg den historiska kontexten när vi nu ska hitta på nya sociala innovationer. Den här definitionen kan vara bra att komma ihåg det. Och sen kan vi se den här definitionen som är från EU-kommissionen idag. Man har tittat på vad betyder social innovation. Och det här är ju då, det är viktigt att tänka att det här är ju inget nytt fenomen som Anna sa. Men att det har haft olika karaktär och olika slags vikt genom tiderna. Och sen finns det ju massa olika begrepp som vi pratar om. Vi pratar socialt företagande, socialt entreprenörskap, social innovation. Men för att underlätta så kan man ju ändå säga att social innovation innebär att vi, alla de här begreppen innebär att vi breddar dem så att fler inkluderas och kan vara med och jobba med dem. Vi tar nästa bild. Varför är det då så att vi har ett starkare fokus på social innovation idag? Det finns en massa anledningar. Vi har varit inne på några av dem tidigare. Men om man ska generalisera lite så kan vi ändå se ny teknik. Globalisering, digitalisering har ju en stor effekt för att vi ser samhällsutmaningar varje dag som Anna precis nämnde.
i sociala medier, i tv, var vi än vänder oss. Och det är svårt att ducka och vi vill göra någonting. Vi ser också den nationella politiken upplevs som att de sitter liksom fast i de här stora globala problemen och man har inga verktyg att lösa dem. Och vi ser ett ökade krav på företag att ta samhällsansvar på olika sätt, inte minst genom CSR. Och både att de vill ta ansvar, men det är också krav. Vi kräver att företagen i större utsträckning tar ansvar idag. Ett jättestort upplever jag då också generationsskifte där unga människor idag är mycket intresserade av att göra, mycket samhällsengagerade. Man ser ingen motsättning mellan att tjäna pengar och rädda världen. Man vill kombinera sitt arbete med någonting meningsfullt. Och det här samhällsengagemanget tar helt nya former. Och det är de vi ser idag. Och sen sist men inte minst de här jäkla stuprören då, som vi pratar om hela tiden, som aldrig verkar försvinna. Och som hela tiden hindrar oss från att då jobba med någon sorts hållbar utveckling. Och vi vill hitta nya sätt att jobba på tvärs. Allt detta i kombination med stora samhällsutmaningar ger oss en rörelse mot den här sociala innovationstänket idag. Ja, och hur gör man då för att berätta mer kring social innovation? Vad det är, vad finns det för potential? Jo, man samlar ihop 100 exempel som visar på olika sätt att jobba med social innovation. Och en av de satsningar vi har jobbat mycket med de senaste 2 åren har varit att samla in 100 bra, breda exempel. Där vi har samlat ihop pionjärer, utmanare som vi tror kommer att sätta agendan för morgondagens Sverige. Och vi har utgått från några kriterier. Alla har kunnat nominera sig själv eller någon annan. Man har behövt beskriva sin innovation. På vilket sätt är den nyskapande? Vilken samhällsutmaning adresserar den? På vilket vis är den genomförbar och har introducerats på en marknad? Och vilken spridningseffekt tänker man att den har eller kommer att få? Och varför gör man då en sån här snygg bok, tycker vi? Jo, för att det här området är inte bara för ett gäng experter, politiker, nördar inom området som redan kan och vet mycket. Utan det är för alla. Alla ska kunna titta i denna och bli inspirerade och känna en uppmaning till att köra igång någonting eller samverka med någon. Och den här boken kan ni ju köpa på vår hemsida socialinnovation.se. Där finns den att köpa. Jag tänker att några korta liksom reflektioner kring arbetet är att vi såg att många av de här 100 sociala och många förslagen som kom in handlade om, hade fokus på hälsa. Unga och äldres hälsa, vårt eget välbefinnande, vår personliga utveckling. Många av dem är just så att de stöttar i det här glappet där de traditionella samhällssektorerna inte förmår att verka. Integration var andra stora områden. Utbildning, matsvinn, jättestort. Klimatarbetet då. Men det vi också ser är att många försöker då adressera flera samhällsutmaningar samtidigt. Man har någon sorts win-win-tänk där man till exempel tänker att om man tar in unga arbetslösa att lära äldre människor om ny teknik. Man anställer personer som står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden för att adressera en miljöutmaning. Så man försöker liksom kombinera de här. Och det här är ju då Lars Hulgård från Roskilde universitet, professor i socialt entreprenörskap. Han skrev en introducerande artikel i vår bok med det här citatet som jag tycker är fantastiskt. För det inte minst med regeringens satsning på 150 miljoner kronor till det här området så visar man att det faktiskt finns en indikation på att så är fallet. Det kan vara potential för folkhemmet 2.0, just social innovation. Precis, för innovationer är inte längre för män i vita rockar i ett labb, utan det är för oss allihopa. Det är i samhället, det kommer att hända. Och vi behöver bredda innovationsbegreppet. Vad är det för någonting? Vilka former för deltagande finns? Vilka plattformar finns? Men framförallt är det en kulturförändring, en attitydförändring. Och som Erika nämnde, jag menar här är ett exempel som finns i boken IT-guide som handlar om digital delaktighet. Äldre som har ett behov av att kunna mer av det digitala. Och en grupp i samhället, kanske nyanlända eller folk som behöver språkträna,
unga människor som är digitala infödingar som möts och skapar ett värde. Språkträning, arbetsintegration, lära sig om samhället, nya möten, berikande av det digitala. Vi har också matmissionen som är också det här som du sa. Man adresserar matsvinn. Människor som jobbar där är kanske långt ifrån arbetsmarknaden, får komma in och arbetsträna. Det här finns två stycken matmissioner nu som är faktiskt Nordens första sociala supermarket. Maten... Nu har vi inte mer tid kvar. Vad sa du? Vi har inte mer tid kvar nu. Nej. Så är det. Då gör vi bara så här. Ni får läsa mer i boken helt enkelt. Och det här handlar om trädgårdsdelning. Så att det är bra exempel.